Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Ramirent. Ja, då ska ni känna er välkomna till Glimt Sport här och KMTIs lounge på Säterivägen i Karlstad. Och jag har fått två gäster här, den här hockeysare. De som vi brukar ha, vi börjar väl till vänster här då. Thomas Fröberg, välkommen. Tackar. Du har mycket att göra nu. Det är ju, du var med och rädda BIK Karlskoga kvar och varit sportchef. Du kan väl berätta lite, hur ser det ut? Nu när jag kom dit så var det ju en klubb som inte mådde bra. De var inte legade där nere i botten på många, många år. Så det märktes ju på att vi var stressat och dåligt om man mått, helt enkelt. Och sen att vända det där till något positivt har ju varit grymt kul. Du har ju Degerfors med liten budget och Karlskoga BIK med liten budget. Är det något speciellt i vattnet där i östra Värmland eller? Ja, det, förutsättningar finns i Karlskoga. Men det är ju många, som jag säger, många kulturbärare som har tillåtit de yngre spelare att ta en stor plats och växt förbi även dem under tiden. Och sen har de varit färdiga för SHL, och det måste jag säga, det är de som kulturbärarna som har hjälpt. De har varit nöjda med att ha varit i Karlskoga, de andra, och sen har de hjälpt de här som har tagit nästa kliv. Och det tror jag är få föreningar i Sverige som har på det sättet. Mm. Och Roger Agge Johansson naturligtvis, du och jag har ju olika program, radio och allt möjligt sen någon gång tidigt 2000-tal, kanske 2001-2002 när hallen var ny. Hur är läget med dig, Agge? Det är jättebra. Men sen är det ju synd att Thomas kom in i Karlskoga, för jag som är född i Troja Ljungby var ju inte lika glad när han klev in och gjorde det jobbet han gjorde, så att annars är det bra. JRM då, som du sysslar med och skridskoåkning, och jag vet att du har varit i Toronto på. Ja, det är mycket resande, men jäkligt kul. Många individer man träffar och elitspelare som lyckas, de tar kliv i sin utveckling, har förstått att man kan bli bättre oavsett om man är 18 år, 23 år, 25 år kanske. Och Linus Fröberg är en utav dem. Jag måste säga till båda här innan vi kommer igång på SHL här att det är mycket, mycket stora möjligheter för spelare längre ner nu i hierarkin. Till och med division 1-spelare som kommer in i SHL. Det måste göra att rekryteringen blir enklare och ja, få fram killar som jobbar hårt. Ja, men framförallt tror jag för killarna själva som kanske är på lägre nivåer att de ser att det finns en möjlighet att kunna lyckas. Och det som är med Joel Persson då till exempel i Växjö, det är en Askungesaga. Och bara det gör att många där ute i små division 1-lag kommer förmodligen träna lite mer och hoppas att de får chansen nästa gång. Thomas, hur blir det? Ja, nu är det inte väldigt många, men det finns ju en undantag givetvis på det. Så det är helt klart kommer det komma fler, och många tittar ju neråt för att hitta det här lilla fyndet neråt i systemet, så det är guld värt att hitta ett sånt korn som Joel Persson givetvis. Vi ska titta på SHL här då. Vi brukar ju tidigare alltid börja uppifrån och gå neråt, men nu har vi ju inte haft något tidigare, så vi börjar nerifrån idag här. Och 14:e plats då i tabellen, Karlskrona. Bekymmer med ekonomi, vd som går struligt generellt här med laget under säsongen och svårt andra år. Vad säger du, Thomas, runt Karlskrona? Ja, det har ju alltid varit turbulent tycker jag runt där i några år. De har ju spelat en, för mig, ett tråkig ishockey. Och de kommer få ett problem med att möta ett frejdigt allsvenskt lag. Hade det varit något annat lag där nere så tror jag att de klarar sig. Men om det är något lag de ska ta så är det Karlskrona. För de ställer om från att vara defensivt som de har varit i alla de här omgångarna till helt plötsligt att de ska föra en hockeymatch. Den delen tror jag kan bli oerhört tuff. Dragge, vad säger du runt Karlskrona? Ja, de har ju ändrat sitt spel radikalt. Jag menar, några år sedan när jag var i allsvenskan med Mora och då mötte Karlskrona. Det var ju det laget som spelade den mest frejdiga hockeyn. De satte en sån otrolig press över hela banan. Det gick otroligt fort. Men med olika tränare, en annan syn på hockeyn, så har de förändrat det helt. Och bara vänta ut motståndarna på och göra misstag. Och plötsligt se Karlskrona föra flera matcher på raken. Det känns lite svårt. Jag tror att det kan bli en väldigt tuff uppgift för dem. Det känns på mig när jag lyssnar på er nu så att ni tror att det är en ett lag som åker ner i allsvenskan. Det är ju bäst av sju. Bäst av sju så ska ju det bästa laget klara sig. Det är ju Karlskrona. Men jag tror att de har svårt att knappa på knappen och börja föra ett spel. Det tror jag. Så det är oerhört viktigt att de kanske vinner de första två för mig.
Gör de inte det så tror jag att det andra laget har 13:e plats, Mora som Ragge har en historia i. Vi börjar med dig här då. Vad säger du om Moras säsong? Jag menar, det blev ju en tränarförändring när Mattias Kalin fick gå. Och då tyckte jag att men de var på ganska säker mark. De hade börjat vinna lite fler hockeymatcher, ta lite mer poäng. Kunde inte, jag tror de låg 12 då. Mer kan man inte förvänta sig av liten budget, nykomlingar. Så det beslutet med att sparka Kalin där nu i efterhand var ju inte alls bra. Thomas, vad säger du om det? Nej, det var inte bra. Men jag förstår inte riktigt varför egentligen, för han är ju rekryterad dit på 3 år. Ja, men han pratar ju om att han vill inte ha en tränare, Peter Hermodsson då, som var sportchef. Han sa att han vill inte ha en tränare som är på golfbanan och så vidare. Och det var rekryterat, det var headhuntat och så. Ska man byta tränare så är det väl i det skedet egentligen då, om de ska förbereda sig inför en kvalserie, eventuell kvalserie, så måste det ju ske ett tidigt skede ändå. Men det känns ju som att han bara var där en vecka och sen fick han gå i stort sett. Han blev dömd ganska omgående tycker jag. Det är ett lag som ni tror hänger kvar? Ja, det tror jag. Ja, det tror jag. Jag tycker ändå att de har den kvaliteten med spetsen, en bra målvakt som gör att de kommer hänga kvar. Mm. Går vi vidare på 12:an i serien då. Örebro, ett lag som försöker etablera sig i SHL här och hade ju Pontus Gustafsson som, jag vet inte om han drog in pengarna där, men han var ju sportchef också. Han hade väl ingen sportslig bakgrund, så att redan där började jag gunga tidigare, men kamp hela tiden. De verkar inte kunna etablera sig riktigt, Thomas. Nej, jag har ju nu sedan jag kom till Karlskoga, jag har ju jättebra samarbete med Niklas där, så jag har väl ganska bra koll på Örebro tycker jag. Och jag, de får ju inte, det är klart att nu fick de några stora stjärnor inför säsongen, men de har ju inte lyckats överhuvudtaget. Det är inte så lätt ibland att ta någon från NHL som ska, de tror ska komma in där och spela mycket minuter, men har inte gjort det under många, många, många år. Så de bärande spelarna har ju inte varit nog bra i Örebro för att bära dit då. Sen tycker jag väl nu på slutet när de har fått in lite ny injektion på backsidan och lite grann där, så tycker jag väl att det har vänt. Och han har faktiskt stått för en spelidé under hela säsongen. Oavsett vid förlust så har de kört samma. Så det är starkt gjort av en tränare att stå för det, tycker jag. Ragge, vad säger du runt Örebro? Fyller ju hallen på hemmaplan, det är bra tryck där, men spelet har inte riktigt varit där ändå. Men det som Thomas säger, de här så kallade stjärnvärvningarna har inte levererat, och Jocke Andersson i det här fallet. Och Mandell tänker du på, borde varit bättre. Ja, men Jocke då som han tog dit som kanske första center blev skadad direkt, va? Och då blir det ett hål någonstans. Sedan mycket skador tycker jag de har haft. Sen har de inte haft bättre lag egentligen för att komma högre upp i tabellen. Jag önskar väl där bort att de ska få slut på den här oron som har varit några år kanske. Då kommer det att funka bättre. Jo, men så är det ju alltid. Men du vill ju stabilisera dig och kanske få lite lugn och ro någonstans än att varje år bli jagad. Det ser man ju mycket med ishockeyn, att när det kommer ett stressat beslut så kommer det ett till och sen så är rullningen igång. Och Örebro känns det för mig som att de har varit i den där maskinen ett tag. Ja, så är det ju. Men jag tycker ändå att det är lite kul när de kommer hit till Färjestad och spelar. Mycket folk även från Örebro, och det blir lite derbykaraktär på det. Jag trivs att Örebro är kvar. Och nu när jag är i Karlskoga så önskar jag väl hit så att Karlskoga finge möta Örebro någon gång, för det är väl lite rivalitet emellan. Kalasderby på gång där, om det blir så nu, eller det blir ju inte så att det kommer inte bli Karlskoga Örebro nästa år. Vi går vidare med Rögle här då, och gjorde ju en riktig utrensning här och fick in Abbott-bröderna i organisationen och gjorde sig av med spelare som han, Johan Matti Altonen bland annat, som stjärnspelare som inte har fått ut sitt, men nu har de varit på spåret här. Hade de slippat den här första delen av säsongen så hade det varit klart högre i tabellen, Ragge. Ja, med Abbott-bröderna in tidigt på säsongen som har givetvis varit högre upp. Och, ja, de har gjort en häftig resa tycker jag, och de har varit väldigt beslutsamma vad de vill med varje individ som ska spela i laget. Och har du inte köpt vad tränaren säger, då spelar du inte heller. Och nu fick man med sig i stort sett hela laget, va? Och då ger det resultat. Det tog tid att sparka legenden Eldebrink, en av Sveriges bästa backar egentligen, på den här sidan pölen då, genom tiderna, och det tog tid att sparka honom, men det behövdes. Ja, det gjorde det ju helt klart. De har gjort ett otroligt bra Abbott-bröder där. De har kommit in och fått, det blir ett omtalade tycker jag i Sverige, att de är tuffa och att de spelar i Rögle så spelar de verkligen där. Och
för att du brinner för Rögle, men det är ju, så kan man väl säga i varenda lag, men de har fått ett rykte om att det är så, och det tycker jag de har gjort ett för jävla bra. Och det känns som att de har någonting att bygga på till nästa år också nu. Ja, det tror jag, och fler tror jag kan tänka sig, och om det står val och kvalet men ett lag där nere, så tror jag att det kan välja Rögle. Vi går vidare där med Brynäs då, och där har det också varit en hel del cirkus. Det börjar ju med Roger Melin då, och det man förlorar i början av säsongen, det har kostat för mycket både i kraft och allting egentligen, och fått kämpa hela vägen, och slutar man tia. De hade väl ett lyft ett tag tycker jag, men annars under hela säsongen så har det varit turbulent i den här gruppen, och så sent som häromdagen så sparkar man sista importen Drew Miller. Varför, det vet jag inte, men och nu inför kommande match i det här play-in, så några avstängningar på backsidan, målvakterna har inte varit jättebra, va? Så att nej, ingen bra säsong av Brynäs. Jag hörde ju Stefan Bengtsén här före säsongen i en podd, och det lät på honom som att alla skruvar satt på alla på rätt ställe, men vi fick ju se att det kanske var en omodern tränare som gjorde det här också till viss del. Ja, det är ju, handlar ju om rekrytering där också. Det finns faktiskt inte så många tränare i Sverige som kan tänka sig att röra på sig, utan, och då sonderar de terrängen där, och då finns det nog inte så många kvar. Och så är det väl många klubbar rädda för att ta in en yngre, som jag tycker är en stor brist i svensk ishockey, att du inte vågar lita. Det är ju faktiskt Färjestad gjort. Nu kanske han inte är purung, men att han är ung i sammanhanget i hockey Sverige. Och det tycker jag är otroligt starkt gjort. Det blir nästan en större besvikelse än den här vintern. Ja, det måste jag säga. Men om de spelar ju ändå SM-final förra året. Så att, Jag åker dem ut nu, så är det ju en katastrof, ett starkt ord. Men det visst är det väl så för en förening i den. En anrik förening att åka ut i ett play-in om det är så. Vi går vidare med Linköping. Återigen en av de stora besvikelserna. Här på nionde plats. Dan Tangnäs tränare skriver ett långtidskontrakt. Det är ju de här Ollin-bröderna fortfarande. Derek Roy och Tony Mortensson som har varit riktigt, riktigt bra under många år. Men när man får in en sån spelare och så han inte presterar, men han ska ha sin isid, då blir det ju som ett sänke i laget. Vad säger du, Ragge? Ja, återigen, jag menar, vi har ju suttit här i flera år och du vet mina känslor för Linköping. Och det är likadant igen. Det blir ju bara mellanmjölk av alltihop. Tyvärr för dem. Inget drag kring matcherna, lite publik. Jag vet inte. Det är något som inte stämmer i Linköping. Kan det ha att göra med att det är inte den hockeystaden, kanske den traditionen de har kommit upp ganska sent? Det känns ju inte som de har vinnarkultur, tycker jag, på i det de har. Klart att väst nyförvärv, men du har ju en Persson lite trög på rörerna, du har trög på rörerna på Mortensson. Det är många av de bärande spelarna som är rent ut sagt för dåliga egentligen för att bära det laget, tycker jag. Det är så hockeyn idag har blivit. Den enda som klarar av det är SHL idag, tycker jag, det är Rosén i Växjö. Målvakten Jonas Månstedt Gustafsson som var här och var en stor del av ett av Färjestads guld där då. Och han ser honom på TV och vad ser repris, vad gör han? Han är ju inte alls på den nivån som jag tror Linköping hoppas. Men målvakt ska ni veta idag, det bygger ju på ett försvarsspel oftast. Och är målvakten het, då brukar vara försvarsspel, det brukar vara en bra då. Eller så att försvarsspelet läcker lite grann, då brukar målvakten se sämre ut. Så det går jätte där i hand tycker jag på försvarsspel och målvaktssidan. Då kan vi gå tillbaka till Brynäs då, som har rasat totalt på slutet. Målvakterna har inte fungerat. Försvarsspelet av backsidan har inte fungerat. Dels har man då några avstängningar, men direkt så lyser allting igenom. Backarna blir osäkra, målvakten är osäkra, och då är det igång. Åttonde plats i tabellen, HV71, regerande mästare. Tappade naturligtvis en hel del spelare efter den här vinsten, men mycket skador framförallt på backsidan. Men sen så tycker jag ändå som Ullström, Tedenby och de här spelarna, Mattias Tedenby, och de borde göra större avtryck, men de har inte tryckt. Törnberg likadant. Åttonde plats för HV, det är inte okej. Okay. Nej, det är absolut inte, och det är säkert inte nöjda med. Jag tycker att när jag såg dem mot Färjestad förra matchen så var det som ett lag i sirap. Jag har aldrig sett ett så tungt HV71 någon gång, tror jag. Så jag är riktigt missnöjd, och det är klart att de har några bärande spelare. Det är ju fortfarande de som gör målen. Men det är alldeles för få som gjort.
tycker jag, i HV. Linus Söderström också då, hans problem är också som guldmålvakt förra året. Ja, klart, det är också gjort sitt att inte han har stått så mycket i vinter, men kombinationsskador, ja, de är nog inte alls nöjda och får vi se om de överlever playen här. Vad tycker du, Raggi? Det är ju lite trubbiga tycker jag när man ser dem. Jag tycker de är så ojämna. Ena dag så ser de helt okej ut och sen nästa dag så är de nästan ointresserade och någonstans där så känns det som en mättnad. Och varför du gör det, det vet jag inte, men det här drivet att vinna igen, det saknar jag hos dem. Det är ju så alltid svårt att vinna två år i rad då. Sjua i tabellen, Luleå, Bulan Berglund in där och det har ju tagit lite tid för honom, men nu känns det ändå här sista tiden som han har fått sina idéer framkablade till spelarna då, så att han har det bra på gång, men de hinner ju inte riktigt i år då kanske. Vi får väl se om vi play in. Vad säger du där, Thomas? Det är ju lite grann som Abbott tycker jag. Du gör inget dåligt arbete när du har han som tränare, utan det är inte bara tränaren som det hänger på givetvis. Du måste ha lite karaktär runt laget också. Men, det är fortfarande ett hockeylag som jag inte har något större intresse utav, måste jag säga. men du har en del bra unga spelare. Kvartsfinal ser det över sen. Det är väl så här, de har inte bättre material än att komma sjua. Jag tror de ska vara väldigt nöjda med det. Du säger att de är unga killar. Men det är jäkligt tufft för att de här unga killarna ska bära det här laget i 52 omgångar. Va? Så att jag tror de är ganska nöjda där de kom faktiskt. Går vi in på de topp 6 här då. Då har vi sexa Malmö Redhawks då, som slog ut Växjö förra året i slutspelet. Vart lite upp och ner under säsongen här, ja, egentligen hela tiden här, men varit med bland i sex i stort sett hela vägen och nu är de ju i en kvartsfinal här då, så att Frölunda, det känns som att de har ju spelare som Retrack Sani som passar kanonbra i ett slutspel också. Vad säger du, Ragge? Jag tror att de kan nog gå vidare, tror jag, för jag tycker man vet inte riktigt vad man har dem och de har så många ingredienser i sitt spel. Ena dagen kan de spela en fantastisk hockey och vinna matchen. Sen har de varit i Karlstad och knappt fått låna pucken. Men de täckte skott, de jobbade, visade en otrolig karaktär. Så att de är lite luriga, för de har både det ena och det andra tycker jag. Fem har vi Skellefteå och fyra har vi Färjestad. Vi väntar lite med dem här i och med att de möts i första kvartfinalen så vi kan ta det riktigt ordentligt. Frölunda här då, mycket spelare in och ut. När man fick in Jan Mursak där, jag tänkte wow, vilken lirare. Det är ju något plusvariant, men han det känns han varit för länge i Frölunda. Rönnberg, vad säger du, Thomas? Ja, jag tycker de är upp och ner. Jag tror att de brister på målvaktssidan. De byter hit och dit och så där har de gjort. Sen tycker jag inte att det är klart att Dahlin är ju grymt bra, men de har ju inte fått en ny tömmernäs, en äldre person som står där bak som en fältare. Sen är Dahlin duktig, tar han till ifrån. Rönnberg. Adam Almqvist skulle ju ersätta Tömmernäs. Ja, det gjorde han. Han var ju inte den killen i HV71 heller, tycker jag. Men Rönnberg är klart att han har varit där i många år. Då var han med Robert Olsson många år där. Och jag tror Robert betydde mycket, mycket mer än vad vi tror för det laget. Nu tycker jag mest att han gnäller mycket, tycker jag, vid förluster. Det kan störa mig lite grann. Och det är orsaker hela tiden till varför du förlorar. Någon gång möter du ett bättre hockeylag. Och det kan jag tycka att han kan kanske vara lite mer rak och ärlig när det gäller. Ragge, vad säger du där? Dels tog Thomas orden ur min mun med målvakterna där. De har inte alls kommit upp i nivå. Sen samma sak. Men jag tycker att de hittar ett sätt att förlora hockeymatcher. Och då klaga på det i efterhand. Vet inte alls var de står. Lite för beroende av Ryan Lash tycker jag, som gör det fantastiskt bra. Och nu har ju, som du sa, nu har, tack och lov att de fick in en bra pjäs i Jan Mursak som har levererat Dahlin och givetvis bra, men han ska inte heller kunna bära laget själv, utan det är många fler spelare som måste kliva fram. Vi pratade om tidigare att laget kanske har varit lite för inte nog mycket tuffa killar och sådär. Vad tycker du det är? Det finns inte de riktiga hårdingarna. Nej, men du ser ju lite vad de har tagit in. Man plockar in bröderna Westerholm från Brynäs. Var det den typen av spelare de ville ha in som passar in i Frölundas hockey, i sättet att spela, i sättet att träna? Jag vet inte. Så att
De har nog lite att tänka på inför framtiden. Jag tror en semifinal går de till, det tror jag. Så det är en, sen tar det nog stopp, det tror jag. Tvåar av Djurgården är, jag tycker det är kul för det första, det ska jag säga, att det är ett huvudstadslag som är med där uppe i kampen då, i ishockeyn, där vi saknar. Här är Robert Olsson som du nämnde tidigare här, han var ju bakom Rönnberg i Frölunda. Fick en tuff start förra året och såg riktigt, riktigt blöt ut ett tag, men nu var det bättre för start i år och jag tycker de överraskar hela tiden. Och den här Davidsson-bröderna tillsammans med Fjällby, det får fram lite, det får killar att bli bättre helt enkelt. Enqvist kommer in, Reideborn är helt plötsligt en klassmålvakt här. Vad säger du om Djurgården, Thomas? Djurgården har ju ingen sån här som jag tycker är megastjärnan, om man säger, som de kanske behöver några stycken sådana, och även på backsidan för att ta sig hela vägen. De möter anrika lag när de kommer upp till en kvartsfinal, som har varit där år efter år efter år och vet vad som krävs. Djurgården har inte varit där riktigt, så tar de sig förbi kvartsfinalen, vilket jag tror kan bli tufft, då tror jag de går till final. Men där kvartsfinalen är ett stort, stort hot för dem, tror jag. Ser du det, Lagge? Jag håller med Thomas, jag tycker det är jättesvårt att sätta fingret på hur bra de egentligen är. Samma där, vissa matcher är otroligt bra. Vissa matcher skapar nästan ingenting. Men det här att de har ju lärt sig att vinna i år. De har hittat ett sätt att vinna, men det är i grundserien. Sen om det kommer räcka i ett slutspel, det vågar jag inte säga. Växjö etta på alla sätt då, och 116 poäng här då, och tvåan har 19 poäng mindre, till och med 21 poäng mindre, det är ju utskåpning. Och ändå här då efter nyår här så plockar man in Andy Mil nerifrån Malmö. Han är ju Malmös bästa poängplockare, verkar vara en kille som är, han har ju kanske inte köpt den här rollen med att jobba hem riktigt, så att man inte varit nöjda med, men det har ju inte klagat värst mycket där nere heller. Och sen följer man på med Rasmussen och sen så har Peso, den kommer tillbaka. Vilket lag, Thomas? Du vet ju lite mer om det. Jo, jag följer ju varje match med han, det gör jag. Jag kan väl tycka att Rasmussen tycker jag inte har kommit upp i det som jag trodde om. Men sen förhoppningsvis gör han ju det. Men just nu tycker jag inte att han är också en kille som har varit länge i NHLs bakgård. Och har fått några minuter speltid, så tror vi att han ska komma hem och göra så mycket, men han kanske växer. Det var länge sedan han var en bärande spelare. Yes, och han kanske växer. Han får ju grymt med speltid fortfarande, men trots allt så har han på alla de här omgångarna han har spelat gjort 2 poäng, och han spelar med Elias som har gjort 10 poäng på, och han är inte delaktig i de målen. Så då pratar du Elias Pettersson. Ja. Så annars har de har byggt ett lag för guld, helt klart har de det. Så det har jag väl aldrig lag gjort, men ja, det ser riktigt bra ut, det tycker jag. Är det favoriterna? Ja, visst är det, men jag är lite mer sugen att lyssna på med Rasmussen. Vad är det som gör att han inte riktigt har levererat? Är det farten i spelet? Är det hans skridskåkning? Jag tycker skridskåkningen ser inte ut där än. Sen kommer han säkerligen upp nu när det blir lite annorlunda av spel. Men just nu tycker jag att skridskåkningen och farten ser lite trög ut. Oerhört välbyggd. Jag tänker på Noah Welch och Rahimi som backar. De flesta är ju glada om man har en av dem som ja, står längst fram hela tiden och är tuff runt egen kassa. Men de har 2 sådana spelare till det här. Sen är det ju byggt lite grann som gamla Skellefteå, tycker jag. Det är ju några som naturligtvis är lite billigare där nere, och så har de, det är stort avstånd mellan botten och toppen. Chocken för mig är att de två kan slå ett pass. Jag tittar på många tuffa spelare i svensk ishockey, så har de faktiskt inte ett pass på blå, utan det ser ut. Det här kan faktiskt leverera. Det är jag mest imponerad av dem. Sen att möta på det lite grann som Holtet brukar säga om Tollefsen. Du vet att det alltid gör ont. Går du in på mål så gör det alltid ont. Och det är få spelare som klarar av att göra så att det gör ont varje gång du kliver in. Och Tollefsen, men där har de 2 sådana spelare. Ja, där har de 2, ja. Så du vet att du ska möta Dick Axelsson, ska möta, om du ska gå till en final, så ska du möta de här 2 varje byte. Och det kommer att göra ont varje byte du vinner. Och då gäller det att betala det priset. Och det är inte så många spelare som orkar med det när det gör ont. Tror du att det kan vara en nyckel i Ragge? Absolut, om de håller sig inom ramarna. Nu tycker jag var det Rahimi som har fått lite avstängning och det här. Och ändå lyckas man spela så pass bra hockey och inte släppa in speciellt mycket mål, utan även om Welch och Rahimi har varit borta,
så är det andra som kliver fram och gör ett fantastiskt bra jobb. Och de har byggt helt rätt. Jag tror de kanske har den målvakten som ja, kan vinna. Om inte laget i sig kan vinna, så kan den målvakten kliva fram och vinna åt dem. Gentemot, ja, gentemot de andra lagen. Så att solklar favorit. Och sen tycker jag väl också att tredje linan, fjärde linan är så mycket bättre än alla de andras tredje, fjärde, va, som gör att det blir svårt att slå Växjö i sju matcher. Växjö favoriter, alltså sitt kvar, vi är strax tillbaka. Ja, tillbaka igen här från KMT's lounge på Sätterivägen, Karlstad. Jag och Lennart Eriksson sitter här med Thomas Fröberg och Ragge Johansson. Och nu ska vi gå in på lagarna som är femma och fyra här. Och det är ju de lagarna som vi kommer ha närmast oss de närmaste veckorna. Vi börjar med Skellefteå då. Thomas Möller, Lindholm, Jocke Lindström då, första kedja. Till och med första kedja i OS som svek där, får man väl säga lite grann. Och sen så är det ett långt hopp ner till de andra egentligen. Jimmy Eriksson, Over the Hill, ska ha en roll. Bud Holloway, Over the Hill. Men de här tre här kan vara tungan på vågen, vad säger du? Ja, det är ju de. Det är ju de. Hittar Färjestad ett vapen emot de tre varje byte och gör någonting för att förstöra det, då ser jag inte att Skellefteå ska ha en chans. Däremot om de gör misstag och det blir mycket powerplay och sådär, och då tror jag nog att och det inte hittar nyckeln till de tre, då vinner Skellefteå. Är det något lag som är beroende av tre personer, så är det Skellefteå. Fyll på, Ragge. Jag håller med, och de har inte varit bra, var inte bra under OS, har inte varit bra efter OS, de här tre pjäserna vi pratade om. Gör det ju lite oroväckande. Som du sa, de har de tre spelarna, sen har de ingenting. Det de har dock, de har de här ungtopparna i Vingeli, Sebastian Olsson, Linus Lindström, vad det nu heter. De kommer åka skridskor. Så det gäller för att Färjestads backar är snabbt till puck, är beredda, för att de kommer bli jagade. Men om man tittar krasst på det här med Skellefteå här, så man glömmer ju bort vad mycket spelare de har exporterat till Nordamerika. Det är ju sådana som är ganska okända. Många från för den breda, Melke Karlsson till exempel, Adam Pettersson, sådana här killar. Till slut så kanske det inte går att mata på, men lika mycket tappar Sebastian Aho precis inför säsongen. Ja, nej, det är... De har väl ingen direkt, tycker jag, bärande back som de har haft genom åren. Det har alltid varit prat om att de har haft grymt bra backar. Mm. De är bra, men jag ser ingen av dem som jag ser som ett hot som det har varit genom åren. Det kan jag inte se. Ja, jag håller med. De hade väl hoppats på att Pordas kanske skulle få ytterligare en utveckling. Men okej, okay, han är åt ganska en av de som gjort mest mål bland backarna. Men, Pordas är deras första back. Ja, och... Ah, då är det ju tufft att gå alldeles långt. Givetvis man kanske kan gå över en kvartsfinal, men sen tror jag det tar stopp någonstans. Jag såg han låg över 24 minuter i snitt, men jag tänker som Färjestad-tränare här, om man vet att det är den bästa backen och det finns inte så mycket mer att välja på, det är väl bara att köra på honom då så mycket det går här, från första nedsläpp. Men så är det ju, det gäller ju, och menar, med en extra hemmamatch, det är du som väljer vilka du vill spela emot det andra laget, och så de korten blir ju jätteviktiga. Att, jag menar, de här vill jag ska möta Per Lindholm och deras Möller, den linan, hela tiden, och göra det tråkigt för dem så att de tycker det är kul att komma hit någon mer. Så det spelet blir oerhört viktigt. Mm. Det var Skellefteå lite grann här, men då ska vi gå in på Färjestad här då, och med dagar kvar, en vecka när vi sitter här till slutspel, jag har väldigt svårt att bedöma Färjestad, för att man vet inte riktigt dag för dag, ja, hur det ser ut från ena dagen till den andra då. Det jag tycker är ganska kul är ju att laget är lite framtungt som det har varit. Alltså, det är mycket mål framåt och mycket mål bakåt, men underhållningen har ju varit bra hela tiden, tycker jag, när Färjestad är inblandade, även om de bjuder på en del då. Ja, jag tycker att de har varit oerhört skadebenägna i år, tycker jag, och de har hållit en bra nivå på, trots att vissa skadade som ligger i toppen där försvinner, så har de ändå ligga kvar, och då är det klart att det blir lite ojämnt, och då vinner man ofta hemma och åker bort, och så då blir jag väldigt upp och ner, och det tycker jag att Färjestad har varit hela året egentligen. Får de allihop tillbaka
De är oerhört viktigt att de får allihop tillbaka. Kanske någon bort, men forwardsmässigt. Annars så tror jag att det kan bli att de åker ur i kvarten. Lage. Ja, det är väl det laget som är absolut roligast att titta på om du tittar över 52 omgångar. Du vet inte från kväll till kväll alltså. Vissa kvällar är fantastiskt bra. Nästa kväll så kanske det inte är lika bra, men på något sätt så har det blivit underhållande då. Tack vare att man har vissa spelare som är otroligt kul att titta på. Det kan vara lite kvar utav andra perioder. Man tittar framåt och så släpper man in i baken. Liksom det är ändå lite grann friskt att det vågas och att de får köra framåt. Det har varit positivt, va? Du har ju pratat positivt i sociala medier om laget och allting där hela året. Och vilket har gjort att det kommit fantastiskt mycket publik till arenan. Och de har haft ett jäkla liv och då har du vunnit fler hockeymatcher också. Och då får du med dig grannen till matchen etc. etc. Så det har varit väldigt, väldigt positivt. Och som Thomas säger, kan du få tillbaka de här skadade spelarna så tror jag att det kan vara laget som möter Växjö i en final. För så mycket kvalitet finns där. Målvaktssidan, om vi börjar där då. Lars Hagen och Stefan Sten här, de från början slogs de med plats, men ju längre säsongen har gått då, så har det blivit mer och mer Hagen. Och Hagen har ju varit oerhört bra tycker jag de sista tiden här då, och viktig för Färjestad. Hur resonerar du där Thomas på målvaktssidan? Jag tycker Haugen har varit nummer ett helt klart. Sen har han vissa matcher tycker jag som han släpper en billig skitpuck. Och den billiga skitpucken får inte förekomma i ett slutspel. För då sjunker laget lite grann och känner att nu släppte han en sån igen. Så han måste upp på en nivå som överträffar sig själv tror jag. Och inte ta bort eller släppa en sån puck. För det hjälper inte för matcher. Det är så pass jämnare nu så när det går ut i en tredje period så är det oftast 2-2 och 3-3 i ett slutspel. Och då är det bäst målis vinner. Jag har varit med länge själv här och jag har följt att jag kommer ihåg första finalen att flytta fram. Kan man vinna med Hagen i målrage? Det tror jag. Han kommer spela sin bästa hockey för säsongen. Efter OS har han kommit hem med ett jäkla självförtroende. Mm. Han vet nu att han är nummer ett. Han får fokusera precis det han vill göra. Man får tillbaka rätt spelare. Får tillbaka alla de här forwards som är supergiftiga. Då kan man faktiskt stå där igen. Backsidan då, som du som gammal back här då. Wikstrand naturligtvis. Oerhört bra. Tar mycket istid och så. Men jag skulle gärna också se att han sköt lite mer så att han blir ett hot framåt. Men i övrigt mycket skador på backsidan som har ställt till en hel del. Westin kommer in från Timrå. Jättebra jobb. Mellart kanske inte, jag vet inte om han tappar lite när han inte var med och tränade på första säsongen när han kom så sent. Men han hade jag förväntat mig mer utav. Men synd med skador på Sebastian Eriksson till exempel. Backsidan ser lite vinglig ut ändå. Ja, nu har du ju två backar som är skadade och jag vet inte status på dem heller om de hinner komma tillbaka till kommande vecka. Det är ju viktigt att de kommer tillbaka. För jag menar, bära för mycket istid redan i kvarten, det kan bli väldigt tufft. Va? Och jag menar, ska vi stanna upp och spela 27-30 minuter första matchen, då kan det bli trötta ben i slutet på serien. Det gäller att det går bra hela tiden också. Ja, så, precis. Va? Så att man får energi. Ja, energi. Mm. Men kan du då få tillbaka någon back som avlastar och tar lite tid där, så finns möjligheten absolut. Thomas, backsidan. Ja, det vi pratar om Haugen där, och det är ju så, är Färjestad en full backsida, då är Haugen bra. Tappar vi någon back där på som det är just nu, så tror jag att det är, då blir det även trasser på målvaktssidan. Det går jätte där och backsidan är bra när de är fullt manskap tycker jag. Men de behöver vara de har värvat dit för att vara där. Då ser det bra ut i defensiven också. Sen att jag har släppt mycket mål, det beror ju på givetvis att det är lite skador hit och dit som påverkar. Forwardsidan, jag tycker det är Sveriges bästa forwardsida, roligast att se på med mycket intressanta spelare. Nu satt man ju hjärtat i halsgropen lite grann när Ryno kom på kryckor här förra veckan. Jag menar, han är ju loket i laget idag. Plus att han är ju hovmästaren i powerplay också. Oerhört viktig spelare. Honom måste man ha tillbaka, tror jag, för att kunna slå Skellefteå till och med. Ja, när jag såg på Facebook-sidan när han skriver aj då, Ryno på kryckor. Då tror jag inte att det är någon större fara. Nu tar det sig inte riktigt så på en skadad spelare
som har på direkt på kryckor. Han går av isen och sen går på kryckor. Så för mig så spelar han första matchen i min hjärna 100%. Ja, det tror jag också. Man har inte velat riskera någonting på slut, utan det var nog bara safety, så att han tror jag absolut kommer spela. Och som du säger, han är otroligt viktig. Jag tycker han har haft ett fantastiskt bra år och lett laget på ett otroligt bra sätt, bättre än förväntat. Sen har det varit lite hierarkiändringar tycker jag också här i laget. Jag tänker på Nygård när han kom i lag med Törngren och Linus Persson. Linus Persson var ju en spelare som man kände att han kan väl inte få kontrakt nästa år. Men när han kommer tillbaka med de här två vindtunnarna, de driver ju varje byte. Det här nu är Törngren lite tveksamt därför han fixar en smäll. Men det har ju hänt mycket positivt med Färjestad. Det är ju många år här spelarna kommer hit och blir inte bättre, men nu har det varit så att de flesta blir bättre. Tar utveckling hela tiden. Ja, där skulle ledningen ha en väldigt cred, va? Och hade vi sagt att femma med Linus Persson, Törngren och Jocke Nygård skulle leverera på det sättet när vi satt, om vi skulle suttit här i oktober, det hade vi inte trott på själva. Så här har man hittat någonting, man har sett en kemi någonstans. Och de har ju varit fantastiskt bra, och som du säger, Linus Persson i höstas kontra nu. Det är en helt annan spelare. Det har hjälpt honom att de håller farten, Nygård och Törngren. Jag har tänkt säga att pappa och mamma skulle kunna spela med Jocke Nygård och det skulle se bra ut. Men för Jocke Nygård tycker jag har varit grymt bra. Han är både bra framåt, han är bra bakåt och han är ett orosmoment konstant tycker jag, så fort han är inne. Nu ska jag inte säga att pappa skulle kunna spela. Så de har gjort det bra givetvis, men jag tror att det är otroligt lätt att bli bra när du spelar med Nygård. Mm. Jag pratar om Dick Axelsson, vi har inte kommit dit annan. Men jag tycker ju Nygård är bra varje kväll. Ja, säger han. Han är nästan lite gör sina medspelare. Bruno i laget. Forward. Ja, han gör sina medspelare. Sen kanske han inte gjorde sånt som Bruno bättre, till exempel. Utan han gör Linus bättre, tycker jag. Bruno skulle givetvis, han är ju nog bra redan. Men Jocke lyfter de han spelar med. Centersidan, där Rasmus Asplund, där finns det mer att ta. Ja, det tror jag. Jag tror också han kan få ett lyft. Jag har gått och väntat lite på det här kanske. Så att kommer nog bli bättre, ja. Mm. Och Dick här, men ser ju, han berör ju verkligen, och det är lite kul också. Jag tänker på efter den matchen när man förlorade förra veckan, där det stod att Dick skickar honom, han kommer att sluta. Och så gör han det här som han gör här i helgen. Här, och det är som en sandwich i golf ungefär. Tiger Woods, han knackar upp en i krysset. Det är ju sånt som folk går till ishallen för att se. Jag håller med dig. Jag menar, vilken lirare. Ja, fantastiskt. Jag menar, du har ju de dagarna. Och sen en pjäs också på samma gång. Ja, du har ju de dagarna när inte han är speciellt bra. Men när du sitter på läktaren och bara följer Dick Axelsson, så blir det valuta för pengarna ändå. Mm. För det är alltid någonting som händer runt omkring den mannen. Mm. Nej, så att vilken attraktion. Ja, jag vilken ska säga, attraktion. Jag själv säga att jag har varit lite tveksam här nu när jag kanske flyttlasset är på väg hem och lite sådana här grejer. Men han bevisar ju motsatsen här. Vad tror du, Thomas? Ja, det med att vi flyttar hit och dit är vardagsmat tycker jag. Så den diskussionen kan inte ta bort i svensk ishockey. De är en arbetare som kommer till ett ställe, och där är de tills sista pucken släpps. Så det tänker jag inte så mycket på, men det måste vara oerhört svårt att hantera Dick. Vi fansna runt omkring älskar ju Twitterinlägg så länge vi vinner givetvis. Sen när det går lite dåligt så tycker vi att det ser illa ut. Sen går han in och motbevisar det, och han sätter som sist när han sitter vid blå linjen och pratar, jag tycker inte jag heller om. Men så är det ju idag, och det skapar rubriker runt den. Sen tror jag att i min värld kanske jag tycker att Asplund får lida lite när han spelar med Dick. För att han är nog ganska svår att spela med. Jag tror inte att Rasmus innerst inne tycker att fy fan, det är kul att spela där. Utan jag tror Rasmus och Nygård till exempel skulle kunna passa också bra ihop. Laget är lite framtungt. Ja, men någonstans så, jag menar, alla kan inte vara likadana, alla kan inte vara välklippta, och nu har vi en som Dick, va? Och ibland så tror jag man måste se mellan fingrarna, för det har gett så mycket annat medialt, mer publik. Låt Dick vara glad. Hur många har en sån egentligen idag som skapar sånt mycket media runt sig som vad han gör? Men jag tror inte det finns någon i hela
SHL om vi går tillbaka många, många år i tiden som har en sån klick. Johan Penneborn i gänget, han har ju sett ganska, ja han har ju sett, han har klarat den här pressen som har varit, var lite skakad kanske där när det gick dåligt i december, från början av december och bit in i januari, men det känns som han har en väldig trygghet runt sig, man tror på honom, han går inte hem ensam om jag säger så när det har tagit emot, utan de gör detta i lag, jag tror ett helt gäng. Jag tror att alla runt omkring laget, vi vinner tillsammans och vi förlorar tillsammans. Det märks, och då, tycker jag. Och då kan du faktiskt vara så där trygg. Så att du inte har att någon drar dit och någon drar på det hållet, utan här är vi i nuet, och det har varit fantastiskt bra. Sen har man, tycker jag, haft lite flyt med de här Karlskrona dubbelmötena. Det var väl smart av dem att ha två matcher på samma gång. Men strax innan man hamnade i formsvackan så fick man ju tagit 5 poäng nere i Karlskrona. Och när man avslutade formsvackan fick man 6 poäng på en helg här. Och då händer det ju lite. Mm. Nej, de har gjort ett, jag tycker de har gjort ett riktigt bra. Men det, trots allt så kommer slutprovet kommer ju nu. Torski bästa 7 och bara en vinst till exempel, så är det ju så att då har man ju inte gjort något bra. Du ska ju förbereda dig inför det här, och då kallar man ju ett flopp helt plötsligt. Så det är ju väldigt viktigt att de klarar av att gå segrande ur kvartsfinalen, helt klart. Jag tänker det här nu om vi sätter upp Skellefteå mot Färjestad här måndag 19 här då, Löfbergs Arena. Hur kommer det se ut, tror du? Jag ser inte bara måndagen, utan jag ser nog hela matchserien i 4-3 till Färjestad. Jag tror det kommer bli oerhört jämnt. Oerhört jämnt. Sen blir det lite intressant att se vad kommer domarna lägga sig på för nivå. Om det blir som vanligt att det blir tillåtet att göra lite mer. Det känns mest spännande för mig just nu. För det är lite roligt att titta på när man får göra lite mer där ute. Lite fränare, lite tuffare. Det ser du ju. Jag tror ju Färjestad vinner med 4-3, det tror jag. Jag tror att Skellefteå har alldeles för få spelare som kommer upp i den. Och Färjestad har alldeles för många bra mot vad de har, tycker jag. Så nej, jag tror de vinner med 4-3. Det är ju en liten annan djungel i slutspelet. Är det några spelare som ni tänker på i Färjestad, du Ragge eller du Thomas, som ni tror gynnas av det, hur det ser ut? För det har ju ofta varit så att vi tittar på Retraxani till exempel, som var serielunk, det är en sak, men när det kommer in det här lite tuffare och kampen och trycket. Mm, så han hade inte gjort så mycket poäng på slut, så han var ganska frustrerad på matchen vi såg sist. Så det är viktigt för en sån att gå in och hänga upp någon givetvis i klykan och känna att du är där igen. Men just bland Färjestadspelarna, finns det någon som ni tror passar perfekt när det är slutspelsdags? Det är ju fortfarande Nygård, men Nygård behöver ju göra mål. Sen blir faktiskt Linus Persson och sen här blir oerhört nyttiga i... Sen är det frågan om vilken om de matchar Perssons linjen mot den. Det vet jag inte hur det har tänkt sig. Men det är klart jag ser... Det är ju Ryno givetvis som kommer att vara... Och ett bra powerplay. Och Linkan tillbaka givetvis. Hur tänker du Raggen eller matchning mot stjärnlinan? Då, Lindström, Lindholm och Möller. De är ju nyckeln tillsammans med Haugen, tycker jag. Det gäller till hela serien nästan. Ja, absolut. För någonstans, vi vet vilka kunskap och kvalitet den kedjeformationen har i sina bästa stunder. Så de har varit helt överlägsna i SHL. Medan som återigen sedan OS har de inte varit bra. Men borde givetvis steppa upp nu när slutspelet ska börja. Så att den som får möta dem är jätte, jätteviktig. Lars Haugen mot Jonny Ortio och Skellefteås målvakt mot Färjestads. Ja, jag tycker inte Skellefteå kom upp i målvaktssidan. Det tycker jag inte när jag kollar på det. Och det tycker jag Haugen är bra mycket bättre. Vi är väl lite överens om att vi tror att Färjestad klarar Skellefteå. Ja, det är... Hemmafördel tror jag. Ja, hemmafördelen avgör. För att avrunda det här lite grann så ska jag ju komma tillbaka jämt på någonting som hände för någon månad sedan när OS, Sverige åker till OS och det är pumpat till max. Och så gör en sån slät figur som man gör. Vad säger ni om svensk hockey i OS, Tre Kronor? Jag tycker många hockeyspelare idag att har du inte varit på nivån, säger du varenda gång. Det gäller att de är med på nivån och nivån och nivån för att de ska ta det. Kunde vara med där, och då ska du ha varit med i många landskamper. Jag tycker många på den här nivån har sitt bäst före datum. Då skulle kanske ha steppat bort för något år sedan och gett en yngre chansen på det sättet. Men
jag tycker det var alldeles för blekt. Ragge, du som har spelat VM och OS, det är klart att det blir en nivå till. Man pratar om det här OS här i Sydkorea hur länge som helst på det här laget. Och Rickard Grönborg står där. Jag känner ju att alla spelare, de bästa ska spelas hur mycket som helst. De ska åka ut med öppen mun, så bara jag och Syre, va. Men det var inte något sånt vi fick se. Nej, och det hände ingenting i båset heller. Det var väl egentligen på slutet och kanske hände någonting. Men du såg ju tendenser ganska tidigt. Jag menar, okej, var det andra matcher man vinner mot Tyskland. Men halva delen av matchen så är det tyskarna som trycker på. Och då är det något som inte riktigt stämmer. Va? Och redan där var det, kan det här laget gå tillräckligt långt? Sedan gör man ju inte tillräckligt mycket heller. Va? Jag menar, inget ont om Joel Lundqvist, men ska han spela med Dick Axelsson? Dick behöver ju en lekkamrat. Mm. Så att det var en miss för svensk hockey, tycker jag. Ja, det tycker jag. Tråkigt. Tittar du på Elias och du tittar på Elias Pettersson. Ja. Ja, och så tittar du på Dahlin, så om 7 månader så kommer de stå och dominera i NHL. Men de kunde inte spela i OS för att de tycker det är för unga, va. Och nästa säsongen drar igång det på andra sidan, så kommer de vara ett varsitt SHL-lag eller NHL-lag och stå där och mata på i powerplay. Men återigen, men då ska du inte ta ut Dahlin om inte han ska spela. Nej. Jag menar, du kan ha någon äldre på läktaren. Jag menar, här har vi en av de största talangerna någonsin. Låt grabben spela, och han gjorde, fick göra något byte. Då fick vi också mål direkt, va, mot tyskarna. Så att, nej, mer att önska. Vilka vinner SM-guld? Växjö Lakers. Du är part i målet, vilka vinner? Ja, jag tror Växjö. Okej, jag säger Växjö favorit, men jag tror att Färjestad kommer gå långt den här gången. Drömfinal, Växjö-Färjestad då? Ja, det vore drömmen. Det skulle vara jättekul. Och till er andra här, ni fortsätter väl att se på Glimt och Glimt Sport här och följer oss i sociala medier, Facebook, Instagram, och naturligtvis kan ni gå in och gilla oss också, likea oss här i det läget. Så att ha det bra så länge, och hej! Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Ramirent.